Anton, du skriver historia nu för andra dagen i rad. Grattis säger jag. Tack så mycket. Ja, vi kan ju säga tredje dag också, för du vann ju också halvsemin i fredags. Och igår så skrev du in historieböckerna och delade seger med Simon Wallman. Och idag är du här för att ta en trippel. Det känns jättebra att kunna vara här och tala till det här tävlingarna. Du, är det inte bara så att du har skrivit in i historieböckerna på det sättet att det blev ett nytt år också? Ja, mitt mål var under 10.30 så är jag nöjd. 10.24 är den officiella tiden. Ja, det är bra tid. 10.25.30 får jag höra också. Det är under 10.30 i alla fall. Ja, det är bra. Du, hur har du laddat upp från igår egentligen? Nej, men jag tog det lugnt på eftermiddagen och sen tid till säng och sen upp och ladda i morse liksom. När gick du upp i morse? 10.07. Du, när man är såhär elitsimmare som dig i öppet vatten, hur lång tid behöver man för att värma upp innan? Jag värmde ungefär upp i typ 40 minuter innan nu. Det är funkar för mig. Hur gjorde du den uppvärmningen till? Det är mycket röra på armarna och sträcka ut kroppen så att den vaknar. Du också simmar lite också innan, eller? Ja, det är klart. Man blöter dräkten och känner vatten och allt det. Men ingen lång simning sådär innan? Nej, då släpper jag in lite bara några minuter innan. Så bara simmar lite snabbt och släpper vatten och sen går upp och förbereder sig. Vad väntar för Anton nu då? Kommande helgerna och sommaren? Det är ju några head-up återträningar som jag får köra. Göta kanal, Kalmar kanal, simning. Kanske Europa i Danmark också. Det är klockan vi kör en triathlon om jag ska vara med i Tutensius triathlon-lag där. Anton Vigeltorch, Sveriges stora open water-stjärna just nu. Ja, det är det. Det var lite blivsamt. Det var många år med jobb. Du Anton, vad är det fina med det här nu? Ladda om och köra ett lugnt pass imorgon. Du, då ses vi garanterat nästa år på Vansbosimningen. Ja, det gör vi. Vi ger Anton Björk Torcher en jättevarm applåd. Sagan Sigrid Torcher.